Ja, välkomna till Uppsala konstmuseum och Uppsala internationella litteraturfestival. Vi ska nu få lyssna på Linnea Axelsson som kommer att läsa ur sitt stora epos Ednan. Och vi befinner oss i konstmuseets sal där vi visar våra samlingar. Och i bakgrunden kan ni se tre verk av tre konstnärer som ingår i Uppsala konstmuseums samlingar. Och det är uppe till höger Roger Mettos målning Transcendental Transcendens. Och under den så ser ni en tavla av Britta Marakatlabba, ett broderi som heter På väg. Och bredvid den finns en målning på aluminium av Thomas Kordbengtsson som heter Vapsten. Ednan betyder ungefär jorden, marken eller även också mor. Och är en lång skildring av två familjers liv under 1900-talet i poetisk form. Så varmt välkommen Linnea Axelsson. Varsågod. Varsamt snörade jag mina minnen. Svekfulla sällskap kom och gick som de ville. Både reste och välte mig. Skaren glänste och jag drog på packningen. Vår svaga pojke väntade lugn på egna skidor. Han lyfte också sitt hjärtas ryggsäck. Staplade också omsorgsfullt vedträna. Kanske gjorde han det. Packningen kramade och jag mindes då våra pojkar var små. Vi flyttade ännu tillsammans. Vandrar i tungt regn. Jag håller den svaga i handen. Långa sträckor går Nila själv som sin bror. Vattnet tränger in i hans kläder som mörknar och vi kämpar mot blåsten för att få upp kåtan. Sen ligger vi och väntar ut regnet. Kläderna hänger på tork och jag gnider ur kaffekopparna med en tygbit. Lägger dem i den stora kisan. Jag känner på mjölpåsen, silverbråschen. På kvällen vaknar Perjona mycket sakta. Solen har värmt hela dagen och han ligger stilla medan tankarna blir riktigt vakna. Aslet sitter och lyssnar på klövjerenarna som betar fritt nära lägret. En är så tam att den smyger fram till kåtan. Den puffar på duken och Perjona knorrar till den. Sen ber han mig härma en ripa. Gnagdes han också av detta minne. En gång band jag Aslat vid en sten. Jag arbetade mig bort över hjortronmyren. Det blev tungt och jag tog av mig nertill. Slog knut på byxbenen och fyllde med bär. Sjalen och minsta klut jag kunde knyta ihop. Ryggsäcken full med bär. En svart pöl bröt fram ur mossan och vattnet var kallt, skönt mot nacken. Kungsörnen dök mörk från himlen. Ögat var gult och svart. I det gula ögat fick världen en annan spegling. Den sträckte ut klorna och föll mot Aslat. Jag släppte bären och sprang skrikande med höjda armar, såg det tunga rovdjuret stiga bortåt. Allt var som vanligt, men det var en skugga. Och Nila, han föddes smutsvit, med trasansikte. Det var en skugga. Min vän hade lagt den tunna gestalten över mitt bröst. Hon sträckte ut de små lämmarna och fyllde hans händer med sina tummar. Men han grep inte tag. Han låg bara stilla,
med armarna utsträckta. Jag såg det späda hjärtat flimrande under huden. Jag såg skuggorna och den fina bröstkorgen. Alla skuggor som grep om hans bröst i en oberörd lek. Alla de veka mjukdelarna såg jag. Allt som gav vika i honom. Allt det som så fort han hade kommit svek honom. Jag sa, ta ut honom i luften. Vi måste väcka hans ilska. Kylan brukar reta upp dem. Och min vän lyfte Nila ur sockerlådan. Det bräckliga huvudet hängde bara. Benen dinglade slappt och huvudet rullade i hennes armar när hon snubblade i snön. Sen låg jag där länge och mötte hans ansikte. Vågorna sjönk och hävde sig igen. Den breda pannan, de glesa ögonen. Mina egna drag som steg, steg och mammas drag över kindbenen, ögonbrynen. Jag kände att jag log. Kanske hade jag alltid sökt efter spår av mamma utanför mig själv. Svenskens fingrar i hela min mun. Kläderna spridda överallt på golvet. Jag som trodde det var för mina onda tänder reseläkaren kommit. Med hårda redskap mätte han mig. Skriftlärda män i varje vrå. Med sylvast pennskrap gick de igenom mig. Jag förstod att en kortväxt typ tog gestalt på deras papper. Med kungligt bläck tecknades det rasdjuret. Vår lydnadsbojor knäppte upp mitt hemsydda bälte. Mina bröst hängde. Deras avsmak lyste. Jag såg hur de rynkade sina smala näsor och skrattade samtidigt. Min vän intill mig fick snabbt på mig kolten. Sen översatte hon tyst deras fråga om hur vi gjorde vid mänsen. Bakom läkarens axel, kyrkoherden. Jag hörde honom säga på finska, deras män dricker så Gud gråter och djävulen skrattar. Och skammen slog rot i mig för mitt mörka hår och mina mörka ögon. Utanför ladan väntade huttrande min väns döttrar på att få sin behandling. Och min stackars Nila fiskades fram. Jag vet inte varifrån. En kamera riktades mot hans upprörda ansikte tills han bara sjönk genom golvet. Jag såg dem trampa på honom med grova kängor. Höga stolar drogs fram och de satte sig på honom. Jag märkte hur stor han hade blivit. Inget barn längre. Där han stod vilsen och stum bland deras nakna händer som tog på honom. Han borde följa med oss till anstalten, sa läkaren. Och äntligen lydde min kropp. Och jag gick fram till männen och drog den svaga ur svenskens grepp. Vågorna frasar, de vänder och drar bort. Livet vid älven har många gånger varit som livet vid vassen. Vassen där Moses flöt i land. En vaksamhet inför någon som oväntat kan komma och plötsligt bara finnas här. Jag har gått längs stenstranden. Med båt har jag tagit mig tvärs över älven. Till andra sidan. Längre bort kommer man inte. Nerströms älven står dammen i vägen. Och uppströms hejdas man av forsen. Jag har kunnat ta bilen.
följa asfalten där den har bretts ut. Vägar som för mellan svenskarnas kraftstationer och gruvor, dit så många människor kommit, blåst i land för att rota sig här i denna slumpmässiga trädgård högt uppe i Älvdalen. Den tyska soldaten som pappa berättade om, han som kom vandrande över fjället en kväll, ända från norska sidan, en vinter då pappa var ung. Barfota i snön hade soldaten ropat att hans fötter brann. Och amerikanen som bodde hos mamma och mig i fjälls, då Sandra var liten. Rolf skulle jobba i Vietas hela den sommaren, när den där unga amerikanen kom med turistbåten. Han var inkallad till kriget i Vietnam, men hade flytt. Han bodde med oss några veckor. Vi lärde honom fläta samiska band som han sålde till turister. Han var varm. Han sa att jag var varm bakom stenarna. Sandra hade legat i gräset, ätit hjortron och torrkött från mammas skärbräda som hon tagit med ut. Utanför fönstret snöar det nu och människor har börjat blåsas hit upp igen efter alla dessa år av avmagring då de bara har strömmat bort sen Vattenfall dragit sig undan. Nu virvlar de hitåt på nytt. Jag tar på dunjackan jag fått av Sandra, drar upp dragkedjan. Sen går jag ner för backen till språkcaféet. Bibi sitter redan där. Jag tycker hon ser likadan ut som på Noman. Men jag förstår ju att vi är gamla för dem, för de unga som flytt hit. Över 200 flyktingar till Porjus. Nyss var vi 350 som bodde här. Jag försöker prata med en ung man. Jag vill säga att han ser ut som min Per. Per som bara ligger ute längs vägarna hela tiden med sin lastbil. Men jag kan så lite engelska. Sen sitter jag länge och söker efter tecken på dröm, fantasi och lugn i hans ansikte. Tycker mig upptäcka spår av våld. Men jag vet inte. Och så tycker jag mig se något bekant från mitt eget liv i Bibbis höga, förslutna, hårda ansikte som sitter där mitt emot mig som en mörk sköld också kring hennes hjärta. Har du som jag, Bibi, gjort allt för att aldrig bli tagen för dum eller primitiv som någon som låtit sig härskas och varit för lydig? Dörren öppnas igen och det kommer in en kusin till Bibi som sätter sig vid bordet. De pratar en så vacker samiska. Det är samma dialekt som vi hade hemma på vår backe. Språket som fortfarande fanns när vi började skolan, Jonne och jag. Är jag då så dum att jag inte klarar att hålla mitt eget språk levande? Jag bara lät det försvinna, fördrivas från mina barn, så att Sandra nu låter som en bok, helt utan dialekt, när hon i vuxen ålder försöker lära sig samiska med sina barn. Inte ett ljud får jag fram alla de gånger hon säger: svara mig på samiska, mamma. Och jag vill berätta allting för den där unga mannen som sitter vid bordet intill Bibi med sin kaffekopp och kanelbulle. Men jag kan bara le och han ler tillbaka, nickar menande och höjer koppen. Vet han om att jag sitter och lyssnar på hans språk? Mellan orden som bara är ljud för mig och som jag inte förstår anar jag något han lämnat, något han har förlorat,
och som han inte vill mista. Kommer han också att få ett barn här någon gång? Vilket språk ska hans barnbarn få prata? Vilka fåglar och träd kommer de att lära sig namnen på? Och vad ska de sjunga för sånger? Om solen och vinden, kriget och männen, fattig och rik. Havet finns. Det andades bortom korridorerna, trapphusen. En gång bar paradisäppelträden frukt och de stora lindarna på borggården knoppades. En ensam sköterska går genom sjukhuset. Hon passerar kapellet. I matsalen dröjer ännu doften av dill. De hade badat. Hon hade suttit vid badkaret och länge gnidit hans verkande axlar. Hon kramar sina händer och ler för sig själv. De hade övat att prata. Han hade lärt sig att säga sitt namn, Nils. Och det var något som ingen, inte ens överläkaren, någonsin kunde ta ifrån henne. Ute i parken regnade häggens frön över grusgångarna. Havsfåglarna skrek. Vågorna vände och la sig på nytt om varandra.